God morgon, god morgon. I dagens video så ska jag idag städa hela hemmet. Just nu så håller jag på att laga mat. Men först så ska jag bara ta ett snabb med min... Jag har den här med Therese Lindgren. Jag älskar hennes Indy Beauty. Och det här är 100% vegan. Kursken med fisnask. Jag ska ha den idag. Och sen så ska vi göra en makeup tutorial. Yay! Så vi ses lite en stund. För att kosta bara ansiktsmask. Och vi kan inte det hjälpa. Vi har inte bara och inte använda mer. Men alltså. Så där, nu är jag färdigt. Så här. Så, nu väntar vi 10 minuter, 15 minuter till det blir torkat. Och sen tar jag bort det. Bye.